väldigt ensam. Särskilt om vintrarna. Mina föräldrar ägde ett stort hus mitt nära kusten i Sverige. Dit vi alltid reste så fort första snöflingan föll. Det var som en sommarstuga, fast tvärtom. Mina föräldrar var borta majoriteten av dagarna, då de antingen jobbade eller handlade, och dessa destinationer låg minst 4 timmar bort från där vi bodde. Jag hade helt enkelt extremt mycket tid med mig själv och mina tankar. Men en vinter skulle komma att förändra mitt liv för alltid. Allting började med ett krafsande i vårt köksskåp. Trots dess storlek så övertalade jag mig om att det bara var en råtta. Natten föll och plötsligt vaknade jag, konstigt nog, av att våra klockor stannat i hela huset. Ingen råtta. Jag hade dock relativt livlig fantasi och jag avfärdade snabbt varelsen som en produkt av min egen hjärna. När mina föräldrar åkte till jobbet så begav jag mig ofta ut i skogen. Jag fann ett lugn bland de svajade träden och de kvittrade fåglarna. Jag kom att lära mig skogen utantill. Varenda djur, gran och sten. Så jag märkte direkt ifall något var utöver det vanliga. Någon hade rensat flertal granar från dess granbar. Och jag skulle ta reda på vem eller vad som gjorde det.
Jag hade funnit en skyldige till Granbergsmassakern, men det gav mig mer frågor än svar. När natten föll så kunde jag inte sova, så jag klev upp för att rita. För första gången på länge så kände jag en inspiration strömma genom mig, och jag hade Granbergstjuven att tacka för detta. Plötsligt var det morgon, och vilken morgon det skulle bli. Jag hade nämligen fått besök. Det underliga trollet stod och väntade på mig utanför gården. Nu kanske ni undrar, varför gick jag helt orädd fram till en främmande varelse? Det är en väldigt bra fråga. Jag har inget bra svar på det, men det kändes rätt i stunden. Vi skulle komma att bli bästa vänner. Jag lärde honom fiska och han visade mig varelser i skogen som jag aldrig tidigare sett förut. Min kreativitet sprudlade. Jag var inte längre barnet vars föräldrar lämnat i total ensamhet under majoriteten av dagarna. Jag var barnet som just fått sin allra första vän. Vanligtvis så var jag bara ute i skogen under dagtid och kunde alltid se min omgivning. Nu var allt som existerade jag, min vän och mörkret. Men i mörkret lurar det som inte vill bli sedda. Jag förstod att jag inte hade någonting att frukta. På samma sätt som jag först skrämt min bästa vän så hade denna varelse skrämt mig. Allt denna stackare varit ute efter är värme. Den där kvällen var för övrigt sista gången jag såg min trollkompis. Hans tovigars svans som försvann i mörkret skulle komma att bli vårt sista möte. Jag var självklart ledsen, men jag var inte längre rädd att vara ensam. Jag skriver idag om min bästa vän och alla de varelser och oknytt som har visat för mig. Och det spelar ingen roll hur du ser ut, om du är stor eller liten. Vi har alla varit rädda för något. Och för att övervinna dessa rädslor måste du finna modet att ta första steget själv. Du kommer bli starkare. Och med det så stänger vi detta kapitel och gör oss redo för framtiden. Nästa gång du är ute i skogen och stöter på en stor lurvig filur så kan du väl hälsa från mig. Den kommer i vår utan
nos och liten svans. Det bästa troll som någonsin fanns. Det är ju Mumin. Det är ju Mumin. I Mumindalens trygga ro, i Muminhus vi ser dem bo. En skön familj där var och en har sammetsnos och korta ben. Så där som Mumin. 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 Så där som Mumin.